Sådär. Varmt välkomna tillbaka och varmt välkommen hit om det är så att ni är nya in hit till Försvarspolitisk arena. Mitt namn är Viktor Kanvert och jag är utbildningsansvarig på Folk och Försvar. Och nu så ska vi under 45 minuter prata under temat att skapa säkerhet för alla, feministisk säkerhetspolitik. Och feminism är ju det här begreppet som kan skapa så extremt mycket känslor runt om i vårt samhälle. Det finns få begrepp som är så, har så många olika förståelser, så många olika tolkningar. Och vårt ämne, eller vårt fält, det försvars- och säkerhetspolitiska fältet, är ju självklart del av den här diskussionen också. Så idag så ska vi tillsammans försöka att konkretisera, diskutera, vrida och vända på vad feminism innebär i en säkerhetspolitisk diskussion och i det försvarspolitiska fältet helt enkelt. Och seminariet webbsänds och det är även det webbsänds direkt, så att det är viktigt att om man har frågor sen under våran frågestund så är det viktigt att man använder mikrofonen, och vi kommer gå runt med mikrofonen i såna fall, och håll handen högt så att jag ser om det är så att ni har några frågor till våra talare. Och om ni ska twittra så använd gärna våran hashtag FPA Almedalen så att vi får så mycket buzz kring det här ämnet och kring arenan som möjligt helt enkelt. Men nog om detta, jag skulle vilja välkomna våran första medverkande upp på scen. Och då har vi kabinettssekreterare Annika Söder. En varm applåd till Annika. Och då är det handmicken, Annika, som du ska få använda. Och Annika är här helt enkelt för att prata om den feministiska säkerhetspolitik utifrån den feministiska utrikespolitiken som deklarerades nu i höstas. Varsågod. Tack så mycket och tack för den här möjligheten. Vi pratar ju ofta om feministisk utrikespolitik, vi från UD numera, sen vi gav jämställdhetspolitiken i utrikespolitiken namnet feministisk utrikespolitik. Det är inte alltid som det är så många män i publiken som nu. Det är jag väldigt glad för. När vi gav utrikespolitiken namnet feministisk utrikespolitik så gjorde vi ju det i ett sammanhang. Ett sammanhang att Sverige ju i väldigt många år, inte minst i utvecklingspolitiken, biståndspolitiken, har haft en väldigt hög profil när det gäller jämställdhet mellan kvinnor och män. Och vi tyckte det var dags att ta det vidare. Vi gjorde det i ett annat sammanhang, och det är ju att regeringen ju har deklarerat sig vara en feministisk regering. Och vi har också diskuterat det här ordet. Vad händer? Stöter det bort eller drar det till? Och jag tror att det är båda. Men det blir väldigt tydligt, så därför komst det ihåg. Så därför som vi pratar om varumärke så har det blivit bra på det viset att det är någonting som många kommer ihåg. Både här i landet och på andra håll. Så därför så är vi ändå ganska nöjda. Vi började jobbet med det här inne på UD precis när vi hade tillträtt. Men jag sitter med i stort sett alla medarbetare i olika grupper. Och vi började med att ta bort fnissfaktorn. För vi började alla skratta när vi sa att vi har en feministisk utrikespolitik. Även vi som hade myntat uttrycket och som hade ett begrepp om vad vi ville åstadkomma. Det arbetssättet kanske man inte kan kalla feministiskt. Men det var ett väldigt bra arbetssätt på det viset att alla medarbetare, ung och gammal, man och kvinna, kom med i det här. Så nu har vi förslag om vad vi ska göra från alla våra ambassader och från de olika delarna av utrikespolitiken som finns i UD. Och jag ser det här som en möjlighet också att lära mig och höra från publiken och från mina medpanelister om vad det här kan innebära, feministisk säkerhetspolitik. För vi arbetar nu med de frågorna. Och då håller vi oss till 4 R för att förklara vad vi menar. Rättigheter, naturligtvis. Alla människors lika värde och allas rättigheter i olika situationer. Män och kvinnor. Och det vet vi alla att det ser inte ut så idag. Att män åtnjuter mer rättigheter än kvinnor runt om i världen i genomsnitt. Det handlar om representation, kvinnors deltagande i alla de processer som är aktuella där kvinnor bör vara med.
Och det handlar ju naturligtvis specifikt när vi resonerar om säkerhetspolitik om kvinnors deltagande i fredsprocesser, det så kallade 1325, som ju är mycket av en ledstjärna för oss i det här arbetet. Säkerhetsrådets resolution 1325 från år 2000 som handlar om kvinnor, fred och säkerhet. Så vi har rättigheter, vi har representation, vi har resurser. Hur fördelas resurser mellan män och kvinnor i olika länder eller i olika arbeten som vi bedriver? Och sen har vi realitet och analys eller research, som man använder de här ärenden på engelska. Att vi verkligen måste se till att vi gör det här på ett sätt som också hållbart gynnar kvinnor och fred, om vi nu tar den kontexten. Och då kan man ju fråga sig, är det här någon särskilt bra sak att göra nu när vi har väldigt osäkert närområde? När vi har fler konflikter i världen än vad vi haft på väldigt länge. Vi har fler flyktingar i världen än vi har haft sedan andra världskriget. Kanske till och med fler idag, 60 miljoner. Och då är väl svaret ja, det är nu vi ska göra det här. För de gamla metoderna har ju tyvärr inte visat sig fungera så bra. Så det vi försöker göra på ett lite enkelt plan till att börja med, det är att lägga kvinnoperspektiv när vi, EU eller FN eller Sverige, engagerar sig i konfliktlösning. När vi gör budgetar för olika saker, och det är nu någonting som hela regeringen ska, eller stora delar av regeringen ska göra. Jag kan nämna att vi tittar på hur vi kan agera i Ukraina för att kvinnor ska komma närmare de bord där saker och ting diskuteras där. Jag kan nämna att vi har särskilda övningar med kvinnor från Syrien för att ta den andra närområdeskonflikten som berör oss väldigt, väldigt mycket. Vi försöker nu när FN ska bygga nya regler för fredsbevarande, fredsbyggande, att också se till att kvinnofrågorna kommer in där så att det blir tydligt vilken roll kvinnor kan spela. Och då det tar mig till ett annat område, nedrustningsområdet. Om man talar om radioaktivitet till exempel, så är det så att kvinnor drabbas värre av radioaktivitet än män på grund av sitt reproduktiva system. Att då när man talar om kärnvapenfrågor och kärnvapennedrustning också ha den bakgrunden för att göra tydligt hur viktigt det är med att få bort kärnvapen på längre sikt här i världen, så finns det också ett genusperspektiv. Jag tror att en del tolkar feministisk utrikes- och säkerhetspolitik som någon sorts mjukispolitik. Och jag är inte biologist och det är inte Margot Wallström heller. Så vi tror inte att det sitter i generna att vi vill att kvinnor vill använda andra metoder än män. Men däremot så är det naturligtvis viktigt att använda hela den utrikespolitiska och diplomatiska arsenalen för att man ska kunna kalla det för en feministisk utrikespolitik. Konfliktförebyggande, dialog, men också då att vi har ett försvar som är uppbyggt så att det också kan vara ett feministiskt försvar. Tack. Tack så mycket, Annika. Om det är så att du känner dig klar där, så ska vi i sådana fall ta och välkomna Malin Nilsson från IKFF upp på scenen. Och Annika, du ska få ta och slå dig ner igen, så ska vi välkomna dig upp sen till den gemensamma diskussionen. Och då har vi alltså Malin Nilsson från Internationella kvinnoförbundet för fred och frihet som ska ge sitt perspektiv på de här frågorna. En varm applåd till Malin, tycker jag. Tack så mycket. Det är jättekul att få vara här och för en gång skulle diskutera den feministiska säkerhetspolitikens verktyg och strategier snarare än att diskutera huruvida vi ska ha en feministisk säkerhetspolitik överhuvudtaget. IKFF är, som några av er kanske vet, veteraner i det här sammanhanget. Vi har nämligen sysslat med feministisk säkerhetspolitik sedan 1915. Och vi arbetar framförallt med de frågor och i de kontexter som våra systersektioner arbetar i. Och därför så är det de perspektiven som jag kommer lyfta här i eftermiddag. För IKFF har en feministisk säkerhetspolitik alltid handlat om att skapa säkerhet för alla. Och kan aldrig reduceras till frågan om representation. Det råder såklart ingen tvekan om att vi behöver fler kvinnliga diplomater, fredsförhandlare och politiker. Men en feministisk säkerhetspolitik måste också bidra till mer djupgående förändringar.
Att anlägga ett feministiskt perspektiv på säkerhetspolitik handlar helt enkelt om att omförhandla innebörden av både säkerhet och politik. Och om vi börjar med begreppet säkerhet så ser vi att ett feministiskt perspektiv belyser en rad infallsvinklar som sällan diskuteras annars. Kvantitativ forskning har till exempel visat att samhällen som är mer jämställda också är mindre våldsbenägna. I en rapport som kom ut 2012 så visar forskarna att hur en stat behandlar sina kvinnliga medborgare är en bättre indikator på hur fredlig staten är än till exempel deras nivå av demokrati eller ekonomiskt välstånd. Vi ser också att fredsavtal som anammar ett genusperspektiv och inkluderar kvinnor i processen blir mer hållbara eftersom de lyckas identifiera systematisk diskriminering och de tar hänsyn till allas säkerhet. Ett feministiskt perspektiv visar också att kombinationen av våldsamma maskulinitetsnormer och ökad tillgång till vapen bidrar till att konflikter blossar upp och att de förvärras. Genom att uppmärksamma hur genus formar människors och samhällens syn på vapen och konflikt kan vi se att män och kvinnor drabbas av olika typer av våld. Och ett genusperspektiv gör också möjligt att identifiera några av de hinder som finns för nedrustning. Som till exempel att vapen associeras med manlighet och att sådana uppfattningar förstärks under väpnade konflikter och skapar svåra hinder för avväpning och återanpassning. Och gemensamt för de här exemplen är såklart att det handlar om vems säkerhet vi pratar om. Om vi går vidare till begreppet politik så menar IKFF att själva systemet för hur vi bygger fred och säkerhet behöver demokratiseras. Om Sverige ska applicera ett feministiskt perspektiv på säkerhetspolitiken så måste det innebära ett tydligare fokus på makt och att våga förändra hur beslut fattas och vilka som fattar dem. Därför måste en feministisk säkerhetspolitik också utmana politikens former. För IKFF så innebär det framförallt att lyssna till de röster som annars inte hörs och att omfördela makt till deras fördel. Det betyder till exempel att civilsamhällets feministiska krafter måste stöttas både politiskt och ekonomiskt. Och här kan vi till exempel titta på det 1325-bidrag som idag administreras av Folke Bernadotte-akademin och som finansierar 1325-insatser från civilsamhället i konflikt- och i postkonfliktsituationer. Den här summan har legat konstant, 7 miljoner i flera år, och vi ser ingen indikation på att det kommer att öka. Men varför innebär då stöd till kvinnorättsaktivister att politiken förändras och förbättras? Ja, precis som vi hörde tidigare så handlar det ju inte om att kvinnor av naturen är mer fredliga. Men däremot så ser vi att normer kring kön mycket oftare kopplar samman maskulinitet med våld och vapen än vad det gör kvinnor våld och vapen. Och om vi ska bygga en hållbar fred och säkerhet så behöver vi såklart stärka de delar av samhället som utgår ifrån icke-våldsamma normer. Vi ser också att stöd till kvinnorättsaktivister skapar lokal förankring. I praktiken så är kvinnorättsorganisationer i konfliktländer mycket oftare engagerade i gräsrotsrörelser som arbetar nära befolkningen. De ser oftast tidigt varningssignaler på konflikter och har kännedom och förankring som gör det möjligt att arbeta förebyggande när risken för konflikt ökar. IKFF Nigeria har till exempel sedan åtminstone 5 år tillbaka varnat för Boko Harams framfart och att tilltagande konflikter existerar, men har fått väldigt lite gehör förrän de senaste åren. En feministisk säkerhetspolitik behöver såklart plocka upp sådana här varningssignaler och stötta de organisationer som med väldigt små medel och med stor personlig risk arbetar i de här områdena. För IKFF så handlar också en feministisk säkerhetspolitik om att se kopplingarna mellan säkerhet, nedrustning, mänskliga rättigheter och jämställdhet. I dagens internationella forum så diskuteras de här frågorna allt oftast separat. Men i verkligheten så ser vi såklart att de är starkt sammankopplade. Vi ser till exempel att vapenspridningen i ett samhälle bidrar till MR-kränkningar, men också att det utgör ett hinder för kvinnors politiska deltagande. Så när vi för några år sedan började driva frågan om att ATT, det internationella vapenhandelsavtalet, skulle innehålla särskilda bestämmelser kring genusbaserat våld, var det såklart det här som vi hade i bakhuvudet. Och i början möttes vi av oförstående blickar. Och när förhandlingarna inleddes var det fortfarande väldigt många som ifrågasatte vad de här frågorna hade att göra med regleringen av vapenhandeln. Men idag, bara ett par år senare, så framhålls faktiskt de här genderskrivningarna som en av de stora framgångarna med avtalet. Och vi ser att vapenfrågorna har fått en tydligare plats i 1325-agendan. Men så här är det ganska ofta. Feministisk säkerhetspolitik möts med oförståelse i början, men tenderar att vinna i det långa loppet.
Och feministisk säkerhetspolitik är om något en långsiktig strategi. Och det är därför som nedrustning är en väldigt viktig del av vårt arbete. Vi ser att det fortfarande finns en enormt stark idé om att konflikter kan lösas genom att tillföra vapen. Mellan 2001 och 2011 så nära fördubblades värdet av handeln med små och lätta vapen. Och vi ser inga belägg för att det här skulle ha rätt till ökad säkerhet runt om i världen. Tvärtom så ser vi att till exempel amerikanska vapen har hamnat i händerna på IS och syriska rebeller. Och att mer än 500 miljoner dollar i militärt bistånd till Jemen har försvunnit spårlöst. Men även när vapnen hamnar där de är ämnade hos de som just nu ses som allierade, så har de såklart en tendens att dyka upp i andra händer 20 år senare. Så att försöka lösa en konflikt genom att tillföra mer vapen är inte bara en oerhört osäker strategi, det är också långsiktigt oklokt. Vapenspridning leder också såklart till ökat väpnat våld mot kvinnor, både i hemmet och på offentliga platser. Så därför är ökad vapenkontroll och nedrustning en absolut förutsättning för en feministisk säkerhetspolitik och en central utgångspunkt. Slutligen så måste en feministisk säkerhetspolitik också våga se Sveriges roll i de här frågorna. Om vi menar allvar med att skapa säkerhet för alla, kan vi inte fortsätta profitera på andras osäkerhet genom vapenexport till icke-demokratier som kränker bland annat kvinnors rättigheter. Vi hörde tidigare om de fyra R:en, respekt för rättigheter, representation och resurser. Och svensk vapenexport motverkar faktiskt samtliga av de här grundbultarna i en feministisk utrikespolitik. Vapenexporten innebär att regeringen direkt och indirekt stödjer regimer som förvägrar kvinnor deras rättigheter. Genom vapenexporten stödjer och legitimerar Sverige den våldsutövning som regimer utsätter kvinnliga människorättsaktivister för när de kämpar för politiskt deltagande och representation. Och genom att exportera vapen till länder som väljer bort att investera i flickors och kvinnors rättigheter, som samtidigt lägger stora summor pengar på vapen, så motarbetar vi den jämställda prioriteringen av resurser som den feministiska utrikespolitiken eftersträvar. Så sammanfattningsvis vill jag bara säga att den feministiska säkerhetspolitiken erbjuder en mängd viktiga verktyg för att skapa säkerhet för alla. Men den kräver djupgående förändringar och en omfördelning av makt och resurser. Och det är här den stora utmaningen ligger. Tack så mycket, Malin. Vi kommer återkomma till de här förändringarna och den här diskussionen om en liten stund. Vi tackar dig så mycket och du kan få slå dig ner igen. Och så välkomnar vi upp Walter Wilko, jämställdhetsutvecklare på Försvarsmakten. En stor applåd till Walter. Tack så mycket, Annika. Tack så mycket, Malin. Försvarsmakten kommer idag fokusera lite grann också på att ta hemperspektivet. Vi har pratat om att det behövs kvantitativa och kvalitativa mått. Vi behöver tänka på hela den säkerhetspolitiska arsenalen. Men vi behöver också fundera på hur behöver vi bygga hemma för att kunna verka där ute. Försvarsmakten representeras idag i diskussionen av generallöjtnant Göran Mortensson, insatschef. Mitt namn är alltså Walter Wilko. Jag sitter på högkvarteret som verksamhetsutvecklare. Vår kärnverksamhet är väpnad strid och att stötta samhälle vid större påfrestningar. Hur relaterar det här då till en feministisk säkerhetspolitik? Jo, vi har också ett tydligt uppdrag att jämställdhetsintegrera vår verksamhet för att stärka kärnverksamheten. Målet med den satsningen är att skapa en jämställd verksamhet. Det är också det som vi tror att är grunden för att kunna arbeta med de här frågorna, till exempel ute i insats. Men ute i insats kan också betyda i Sverige. Jag vill börja med att tala lite om deltagande som har varit uppe här redan. I ett internationellt sammanhang så har ju mäns och kvinnors rätt till lika deltagande i säkerhetspolitik sedan 15 år tillbaka utgjort ett av grundfundamenten i FNs resolution 1325. Och lärdomen från Försvarsmaktens insatser utanför Sverige, det är ju det att ett större inkluderande av kvinnor, män, flickor och pojkar inte enbart då ökar kvinnors representation, utan att det dessutom också ökar vår förmåga att lösa våra uppgifter. I det långsiktiga perspektivet, som då är klart viktigare än att vi på kort sikt löser våra uppgifter, så ser vi också att det leder till en mer hållbar fred.
Om vi då tittar på det i ett nationellt perspektiv så säkrar deltagande en delaktighet i att försvara landet och också en förankring av försvarspolitiken. Ett brett deltagande och en rekrytering genom hela befolkningen, det innebär också att vi utnyttjar flera av de spetsförmågor som vi har ute i Sverige. För Försvarsmakten och vår utveckling så är det faktiskt en nyckelfråga, om inte rent av en överlevnadsfråga. Låt oss ta ett exempel. 2/3 av de som utexamineras från högskolor i Sverige idag är kvinnor. 2 av 3 alltså. Och inte nog med det, utan det är också kvinnor som går hem med de bästa vitsorden på betygen. Könsbalanserna tippar över på flera av de utbildningar som anses vara högprestige. Vi kan nämna veterinär, läkare, arkitekt som några av de utbildningarna. Det är förmågor som vi inte har råd att gå miste om, helt enkelt. Jag vill också prata om skydd och hotbilder. Den militära insatsen i Afghanistan har förstås varit avgörande för utvecklingen av Försvarsmaktens och NATOs arbete med gender och resolution 1325. Mycket då beroende på de väldigt polariserade könsrollerna som vi har i Afghanistan. För att kunna bygga säkerhet i det samhället så behöver vi se på hela befolkningens och dess olika komponenters behov av säkerhet. Vi kan inte enbart utgå från männens behov. Och där har våra gender field advisors bistått de svenska förbanden också vid planering av operationer, just för att öka kvinnors deltagande och den vägen också kunna stärka deras skydd. Genus eller gender, som vi använder oss av i Försvarsmakten som begrepp, handlar ju då inte bara om kvinnor. I det svenska samhället så är vi i allmänhet ganska medvetna om att kvinnor utsätts för hot och trakasserier som män praktiskt taget aldrig möter. Och i konflikter, oavsett av var de förekommer, så ser vi också systematiskt sexuellt våld som en krigsmetod. Men samtidigt så glömmer vi ofta bort att tala om det faktum, till exempel, att 80-90% av de som dör av landminor är män eller pojkar, och merparten av de civila. Vi behöver börja tänka mer som analytiskt än att bara klistra på ett tankesätt. Tänk på kvinnorna också. Ett annat exempel kunde vara konflikten i Ukraina, där vi ser att det finns 1,3 miljoner internflyktingar just nu. Av dem så är den absoluta merparten kvinnor. Rent statistiskt sett, om vi ser områdena som har tömts på människor, så saknas det en massa män. Men i en färsk analys som EU gjorde så kunde man inte förklara vad det bortfallet beror på. För det handlar nämligen inte om mobilisering till reguljära trupper. Så alltså riskerna, hoten och konsekvenserna i de fall som jag precis har nämnt, de är knutna till mänskligt beteende, alltså kultur. Och hur risker och hot drabbar kvinnor och män ser olika ut, även i Sverige. Det behöver vi och andra aktörer som arbetar med kris och beredskap i Sverige ta in i vår analys. Och då vill jag sist just ta upp analysen och vikten av den. För en analys som är baserad på en kartläggning av endast mäns behov och synpunkter, den är inte tillräcklig i förberedelsen av en operation. Den tar endast i beaktande halva befolkningens behov. Att säkra deltagande och skydd, som jag har pratat om tidigare, kräver ett medvetet agerande. Och det är också vårt svar till de som raljerar över att Sverige ska lösa alla typer av militära hot med gender advisors. Det är inte frågan. Det handlar om samma analyser som vi har genomfört hittills inom planering, inom genomförande, inom återrapportering av militär verksamhet. Det handlar alltså om att anlägga ett nytt perspektiv för att öka vår förmåga att agera i en kontext. Jag vill också göra ett litet förtydligande av Försvarsmaktens vägnar. Jämställdhet är målet, inte medlet. Det kanske har varit otydlighet kring det tidigare, men våra mål sätts i första hand av riksdag och regering. En jämställd verksamhet är ett av de målen. Ett genderperspektiv har klara nyttoaspekter. Vi kan se också att det ökar vår operativa förmåga. Men bottnar vi inte i de värderingar som vi är satta att försvara, då är vi ute och cyklar. Ytterst så uppfattar vi det då som att en feministisk utrikes- och säkerhetspolitik handlar om frågan: vill och kan vi försvara livsvillkoren för mer än 50% av vår befolkning? Och vill vi kunna mobilisera hela den befolkningen, den förmåga som finns tillgänglig i befolkningen, för att försvara landet både civilt och militärt?
Vi ser redan nu genom historien att kvinnor har mobiliserats, men det har skett vid utbrott av krig. Vill vi vara preventiva, då behöver vi börja redan idag. För den som ifrågasätter effekten av ett genderperspektiv så borde det här vara ett av de starkaste argumenten nationellt. Tack. Tack så mycket. Och då ska vi tacka Walter och sen ska vi välkomna tillbaka upp Annika och Malin. Och så ska vi välkomna Göran Mårtensson, chef insats Försvarsmakten, upp på scen också för en gemensam diskussion. Och vi kommer ta frågor ifrån publiken så att vifta högt så kommer det komma en mikrofon till er så snabbt som möjligt. Och under tiden så kommer jag att börja och då skulle jag vilja börja ställa en fråga till dig Annika och ja, jag tänkte ställa det rakt ut. Varför ett feministiskt perspektiv nu? Varför är det just 2014 ska man väl säga kanske, men 2014-2015 som det här perspektivet fick genomslag i den svenska säkerhets- och utrikespolitiska debatten? Jag tror att det beror på att vi har gått in i en period där vi ser mer bakslag än framsteg. Vi har en otroligt orolig omvärld som jag var inne på för en stund sedan. Det är väldigt många övergrepp mot kvinnor om vi tar just den delen. Inte minst i Syrien och Irak men också på många andra håll. Jag tror att vi har letat efter nya verktyg för de här frågorna. För många har ju jobbat väldigt mycket med 1325. Både i regeringskansliet och många civilsamhällesorganisationer, men det har inte hänt så särskilt mycket i FN eller i EU eller ja, mer i kanske i FN och i NATO än vad det har gjort i EU, men i alla fall. Det behöver få en ny skjuts och jag tror också att vi i vårt land har haft en diskussion om feminism som också hade mognat, så att det är både den internationella kontexten och en mognare diskussion i landet och därför så kunde det göra avtryck. Sen har det gjort ett enormt internationellt avtryck, mycket, mycket mer än vad vi trodde. Vilket väl också tyder på att det finns många som är bekymrade över att det ser ut att gå så pass dåligt på så många håll. Och då är det, ska jag ju säga, också huvudsakligen kvinno- och MR-aktivister och medvetna personer i vårt eget EU och andra västländer som är på vår linje. Jag skulle vilja släppa in Göran här. Och Annika nämnde ju nu precis en orolig omvärld, ett ny syn på vad som är säkerhet, vad som är hotet och så vidare och så vidare. Skulle du säga att den här breddade perspektivet om kvinnors säkerhet, kvinnorättsaktivister och så vidare. Går det att sammanföra med en mer traditionell säkerhetsbild där det står stat mot stat? Är de här, går de att sammanföra eller måste vi välja en av dessa perspektiv? Nej, det tror jag inte, utan vi måste kunna hantera både och. Och ser man, jag hörde kabinettssekreteraren tidigare idag som sa, se till och gör så att säga konkreta åtgärder av det här. Med jämställdhet och genderperspektiv. Och det arbetar vi aktivt med och har gjort i Försvarsmakten. Och man kan säga så här, precis som nämndes, att vi har tagit stora steg framåt bland annat i Afghanistan-insatsen. Och byggt upp förmåga och lärt oss. Och sedan implementerar vi det i våra internationella insatser. Om vi nu tittar på den insatsen som vi är igång i nere i Mali. Så har vi ju alltså gender field advisor på plats. Va? Vi utbildar hela styrkebidraget inom ramen för 1325 innan de åker ner. Och vi inarbetar det i våra operationsorder, alltså riktlinjer för att hantera det. Så att vi har anammat detta och omsatt det till en praktisk nivå där vi verkar. Men det är en del. Det som nu växer fram är ju ett ökat fokus på den nationella säkerheten och på den försvarsplanering som görs i Sverige. Och där har vi ju en utmaning att implementera det i de operationsorderna. Och då har vi ju nytta av nu allt det vi har lärt oss i de internationella insatserna och försöker nu omsätta detta.
Men där finns en annan punkt i det också, och det är att i det nationella försvaret så finns det ju två komponenter, va? Alltså militärt försvar och civilt försvar. Och det innebär ju också att Försvarsmakten tillsammans med andra aktörer måste utveckla det här tillsammans, va? Så där har vi en ytterligare väg att gå. Så att svaret på frågan är att vi måste kunna hantera bägge perspektiven. Märker du av den här nya fokuset, den feministiska debatten, i det nya försvarsbeslutet som kom här nu under våren? Känner du av att det finns den här typen av karaktär i det här beslutet? Är det någonting som kommer vara verksamt inom Försvarsmakten i framtiden, så att säga? För oss är det ju mer konkret i och med att vi har ju styrningar från regeringen att både jämställdhetsintegrera och skapa en jämställd organisation. Så för oss är ju uppdraget tydligt, och det är ju det vi bryter ner och omsätter. Va? Så att, jag skulle vilja gå över då till, förlåt Göran, nu kanske jag avbröt dig. Vill du avsluta med då? Ja. Då går vi över till Malin, för att Göran nämnde ju precis här nu en nationell kontext, och då så skulle jag vilja höra ifrån dig, ifrån ditt perspektiv, hur översätter vi den här säkerhetspolitiska dimensionen till en nationell kontext? Vi hör väldigt ofta om kvinnorättsaktivister ute i vår omvärld, vi hör om gender advisors i våra internationella insatser, men om vi ska prata om feministisk säkerhetspolitik i Sverige, vad skulle du säga är viktigt i det sammanhanget? Ja, lite som jag nämnde tidigare så är ju kanske det absolut viktigaste är att se Sveriges roll i de här säkerhetshoten. Vi har en tendens att definiera säkerhetshot som någonting som finns väldigt långt borta. När vi pratar om kvinnor som far illa så har vi en tendens att tänka att de far illa någon annanstans. Så jag tror att både våga se säkerhetshot mot kvinnor i Sverige, men också våga se Sveriges roll som ibland en bidragande faktor till att kvinnor utsätts i andra länder. Som jag nämnde, inte minst genom vapenexporten som vi har och som fortfarande inte har ett tillfredsställande demokratikriterium, eller som ser till att vapen inte går till stater som kränker kvinnors rättigheter helt enkelt. Så att där tror jag att det finns ett jättejobb att göra med den svenska självbilden vad gäller säkerhetspolitik. Har vi några frågor från publiken? Ska vi se, där till höger i randigt kan vi ta då under tiden. Ja, jag skulle vilja fråga, hur kommer det sig att alla pengar idag satsas på militär upprustning och ingenting på 1325 till exempel, alltså som är ganska så okänd ute i landet? Det är inte så många som vet när man nämner 1325 vad det handlar om. Då skulle man ju få fart på en feministisk säkerhetspolitik. Och idag så tycker jag att det är väldigt, väldigt oroligt. Vi har två stora militära aktörer, och det är Ryssland och det är NATO. Och bägge två vill komma åt Sverige för att det är den bästa plats att utföra ett bra kärnvapenkrig på. Lite drastiskt, eftersom båda två är kärnvapenbärande. Så att det är så otroligt mycket pengar i omlopp för upprustningen i världen. Det går inte att fatta hur mycket vapen som tillverkas. Och jag som är från Göteborg tycker bara i lilla Göteborg skjuts det dagligen för att det är så otroligt lätt att skaffa vapen. Då ska vi se. Ska vi låta Annika besvara det här? Finns det en skism mellan ökade försvarsanslag och ett feministiskt perspektiv? Vi diskuterar väldigt intensivt just nu inför nästa års budget hur vi ska kunna ha också resurser för att kunna hantera en orolig omvärld med diplomatiska och utrikespolitiska metoder. Det är ju väldigt tydligt att regeringen och större delen av riksdagen ser att vi behöver ha ett starkt försvar i den här situationen. Men vi ser lika mycket att vi behöver ha de verktygen som inte är militära för att komma åt problemen, så att det som alla vill, nämligen att vi får ner konfliktnivån och temperaturen igen, att det kan hända. Så det pratar vi om. Jag kan inte lova att det blir så, för
Statskassan är mager, men det är i alla fall någonting som vi tycker är väldigt viktigt. Sen handlar det ju kanske inte bara om att sprida kunskap om 1325, vilket ju i sig är viktigt, utan det handlar ju också om att på djupet gå in med olika civila åtgärder för att få ett fredligare Europa igen. Och det är ju jättekomplicerat, men jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt. Sen nu ska inte jag klampa in i försvarsområdet här, särskilt när ÖB står där och lyssnar. Men när jag lyssnar här så kommer jag också tänka på att det som lite förenar oss är ju att vi ser också försvaret som någonting som handlar om människorna. Och kanske kommer en diskussion om värnplikt igen, och hur ska vi då se på kvinnlig och manlig värnplikt, eftersom försvaret inte bara är då de materiel som Malin inte tycker att vi ska producera. Ska vi låta även Göran ge ett perspektiv på den här frågan? Både du och Walter har nu nämnt om de satsningar som Försvarsmakten gör på det här området. Skulle du kunna ge en reflektion kring hur du ser på de ökade försvarsanslagen? Är det motsägelsefullt med det här perspektivet på kvinnor och 1325 och så vidare? Nej, absolut inte. Utan jag pekade ju just på att vi har en förändrad omvärlds- och säkerhetssituation med upprustning av väpnade styrkor runt oss. Och det är ju egentligen det som de politiska besluten svarar mot. Det är absolut inget motsatsförhållande med implementeringen utav 1325. Absolut inte. Utan det beskrev jag ju innan, att vi också när vi verkar i de internationella insatser för att bygga fred och säkerhet på andra platser har in perspektivet, så att säga. Så att nej, jag ser inget motsatsförhållande i det. Vi diskuterar ju här väldigt mycket nu om det är nedrustning. Det är ett förändrat omvärldsläge. Vi pratar även fredsfrågor, och Malin, du speciellt var ju inne på vapentillverkning och så vidare. Skulle man, är feministisk säkerhetspolitik avhängig ett pacifistiskt synsätt, om du skulle vilja svara på det? Det återstår ju lite att se vad feministisk säkerhetspolitik är i verkligheten. Vi har ju faktiskt inte riktigt kommit så långt ännu. Vi ser att det finns en plan som innehåller väldigt mycket bra, tycker vi. Men sen hur det här då ska fungera i praktiken, det vet vi ju faktiskt inte riktigt. Jag skulle inte säga att en feministisk säkerhetspolitik måste vara pacifistisk. Men en feministisk säkerhetspolitik måste ompröva vilka verktyg som är effektiva för att skapa säkerhet för alla. Och jag tror att det finns en tendens att gå till militära lösningar när militära lösningar inte är några lösningar överhuvudtaget. Och det finns såklart väldigt många pacifistiska, feministiska säkerhetsanalyser där ute. Men jag tror inte att det är en absolut förutsättning, men jag tror verkligen att det handlar om att ompröva i grunden. För lite som vi hörde här, det är klart att det inte är så enkelt som att alla resurser går till försvaret och inga går till 1325. Men vi ser fortfarande att otroligt mycket resurser läggs på militära lösningar, och man är ganska försiktig med att lägga pengar på de här andra lösningarna. Så att det är, resursfrågan tror jag är kanske den klurigaste och den viktigaste i det här sammanhanget. Har vi någon fler fråga ifrån publiken? Ska vi se. Då har vi där nere i svart skinnjacka längst ner. Så kommer en mikrofon till dig. Du kan få komma fram lite om du vill också. Sådär. Så, varsågod. Hej, jag heter Gita Nabavi. Vi är från Feministiskt initiativ. Jag tycker det är jättespännande att vi nu har en feministisk utrikespolitik. Jag har en fråga kring hur det rimmar med våran vapenexport. För är det inte så att, finns det inte risk för att den vapenexport som vi faktiskt har också underminerar det arbete som vi gör med att arbeta diplomatiskt och så vidare på det sätt som vi vill göra och bygga fred? Hur skulle ni vilja se på det? Ska vi se. Ska vi låta Annika svara på den? Då ska vi se. Våran vapenexport
och vår feministiska utrikespolitik. Hur fungerar det tillsammans? Man måste ju komma ihåg att vi är ju inte isolerade. Vi kan inte själva avgöra i detalj precis hur vi ska hantera allt det här. Och jag tänker mycket på det när jag tänker på vapenexport och på eskaleringen. Att det sker i en omvärld där vi vet att krigsmateriel, försvarsmateriel spelar en viktig ekonomisk roll. Och nu spelar det också en viktig roll för att vi ska uppleva säkerhet. Samtidigt så kommer vi att få ett unikt regelverk för vapenexporten. Ingen annat land som tillverkar vapen kommer att ha ett sånt regelverk som det vi kommer att få när vi har gjort lagstiftningen utifrån den utredning som lades fram i fredags, krigsmaterielutredningen, där vi för första gången också kommer att ha kriterier för att man inte får exportera till icke-demokratier då, förutom allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter och ett visst fattigdomskriterium och väpnad konfliktkriterium. Det blir naturligtvis en utmaning både att skriva den här lagen och att sen tillämpa den. Men jag vill verkligen säga att vi ligger i framkant här jämfört med alla andra länder som producerar krigsmateriel. Sen vill jag också säga om pacifism och säkerhet att jag tror att säkerhet kan inte bara byggas militärt, utan vi måste ha en väldigt stark civil, diplomatisk, politisk gren, för att det militära räcker inte för att bygga handel, samverkan, mellan folkliga kontakter och så, som ju också är otroligt viktiga för fred och frihet. Jag skulle vilja, vi börjar få lite kort om tid, men jag skulle vilja snappa upp diskussionen bara om resolution 1325 som har nämnts vid flertal gånger här nu under diskussionen och era respektive anföranden. Och jag skulle vilja börja och höra ifrån Göran om resolution 1325. Hur viktig är den här resolutionen för Försvarsmaktens arbete? Skulle vi kunna föra en feministiskt betingad försvarspolitik utan den här resolutionen? Eller är det den som är grunden för Försvarsmaktens agerande i de här frågorna idag? Ja, det är ju ett tydligt steg i rätt riktning. Och det är precis som du säger, att det är väldigt vägledande för oss med 1325. Och jag har ju beskrivit detta kopplat till de internationella insatserna. Men vi har ju också byggt upp ett nordiskt gendercenter för military operations, där vi har en väldig kunskapsbas som vi också stödjer andra nationer med. Så att med 1325 som grund och den tydlighet som har varit i det, så har det varit enkelt för oss att ta steg framåt. Och vi kommer fortsätta den resan, det kan jag lova. Låter bra. Och Malin, då tänkte jag att du skulle få avsluta här, för vi, som sagt, tiden rinner tyvärr ifrån oss. Är en feministisk säkerhetspolitik avhängig resolution 1325? Oj, svårt. Avhängig. Jag vet inte om jag tror svara på det. Men resolution 1325 har varit jätteviktig. Vi ser inte minst hos våra systersektioner runt om i världen hur de har kunnat använda den här resolutionen för att hålla sina regeringar ansvariga. Så den har varit väldigt, väldigt viktig. Men sen är det ju som med alla sådana här dokument, det handlar ju om vad vi läser in i dem. Och från IKFFs håll så vill vi ju se en väldigt kraftig antimilitaristisk tolkning av den här resolutionen, där vi ser att i vissa länder så handlar det bara om att till exempel få in 50% kvinnor i försvaret. Det kan vara ett viktigt steg, men det är ju långt ifrån allt som den här resolutionen handlar om. Så att nej, det är inte avhängigt 1325, men 1325 har varit väldigt, väldigt viktig. Absolut. Tack så mycket. Och då måste vi tyvärr avsluta. Tiden rinner ifrån oss, som sagt. En varm applåd till våra medverkande Göran Mårtensson, Malin Nilsson, Walter Wilko och Annika Söder. Stort tack. Och vi hoppas... Nej.